begynnelsen var det ett tjockt istäcke över det blivande Vriksta. Isen smälte långsamt till vattendrag som transporterade slam, jord och sten. Vid långsam vattenrörelse sjönk materialet till botten och bildade dagens odlingsmark. Vattnet gav Vrikstabygden liv och de första inbyggarna kom när isen försvann. Boplatserna låg strandnära i en sjöpräglad bygd. Byarna Sunnerby, Lundby, Köpsta och Holkaryd stack som öar upp över vattenytan. Bondestenålderns folk var bofasta och deras odlingar, gravrösen och gravfält låg högt. Främsta transportleden till omvärlden var Vrikstaån. Där färdvägar korsade vattendrag uppstod handelsplatser. Redan i förkristen tid fanns marknaden i Vriksta. Med marknadsplatsen kom ytterligare bebyggelse. Som bygdecentrum avskildes Vriksta och dess marknadsplats från Köpsta och Vättans by. Den nya byn hamnade vid ett vrig, Vred, av Vrikstaån. Vriksta hade blivit Vriksta. Vrikstabygden utvecklades ur jordbruket. En markägande elit styrde över folk och jord. Trälar som arbetade åt andra var vanligt. Makten var koncentrerad till ett fåtal och jord blev en handelsvara. Avlägsna jordägare kunde vara kungar, kyrkofolk och stormän. Under tidig medeltid ägde den sverkerska kungaätten jord i Vriksta. Så gjorde även biskopen i Linköping. Bygdens andliga liv präglades av välbeställda jordägare. Den första Vrikstakyrkan uppfördes på stormanna initiativ under tidigt 1100-tal. Vrikstabygden bestod under tidig medeltid av ett antal byar med jord i Sunnerby, Köpsta med biskopsbo, Vättansby och Lundby. Brukningen gav jordägarna välstånd. Bygden blev nav i smålandet Njudung med samma lagstiftning som folklanden Finnveden och Värend. Varje småland var indelat i härader. Njudung bestod av två härader, östra och västra. Vrikstabygden var del av västra härad och tingsplatsen var säte för rättsskipning. Galgbacken låg centralt i Vriksta. Tingets lagman kunde lagtexten utan till. Cistercienserorden grundade kloster i Nydala år 1143. Munkarna bröt mark i obruten bygd. Andlighet, hårt arbete och nya idéer blåste liv i landskapet. Nydala kloster blev Vrikstabygdens vagga och Linköpingbiskopen Gisles jordinnehav i Vrikstabygden grundlade klosterbildningen. Kungsverker medverkade genom att från sin kungstreding i häradsallmänningen upplåta mark till klostret. Genom världslig egendom i Vriksta utvecklade arrendebönder munkarnas gårdar. Gamla upptrampade stigar kopplades till klostret. Ett småvägnät utvecklades mellan Nydala och omliggande bygder. Munkarnas idoga arbete fick trakten att blomstra. Odlad mark växte fram med klosterträdgården i centrum. Klostret var ett storföretag med kvarnar, ålfisken, marknadsbodar och jordegendomar som finansiell grund. Nu infördes nya byggnadssätt, brukningsformer, fångstmetoder, läkeörter och energiutvinning. När klostrets egendomar drogs in efter reformationen 1527 ökade det statliga inflytandet. Statlig jord bildade grund för en nationell armé. Även i Vriksta blev kronogårdar till boställen för jordbrukande soldater. Vriksta var enligt biskop Tegnér ett småländskt nav vid sidan av städerna.
Här fanns handel och näringsliv, jämte sjukvård och rättsväsende i skärningen mellan Häradsvägen och Vrikstaån. Här fanns dessutom stiftets enda skola för växelundervisning. Vrikstaskolan var under Tegnérs tid en fortsättning på en långvarig pedagogisk tradition. Folkskolestadgan 1842 och 1860-talets utbyggda järnvägsnät omvandlade samhället. Samtidigt tillkom kommunallagarna med ett ökat lokalt inflytande jämte en näringsfrihet med full etableringsrätt. Alla de i Vrikstad som hade omvärldskontakter insåg värdet av att anpassa sig till samhällsförändringarna. Vrikstad måste möta hotet från den nyanlagda järnvägen i Sävsjö. Lösningen blev att grunda en bank. På provinsialläkarens initiativ köpte bygdens elit andelar och bildade Västra Härads Sparbank 1867. Manufaktur och handel kring 1860 krävde vattenkraft och bra kommunikationer. Marknaden gjorde att en rad yrkesgrupper gärna lokaliserade sig till bygdenavet Vrikstad. Tillsammans med ortens lokala elit utvecklade de i Vrikstad en prestige överlägsen andra socknars. Vid 1860-talets ingång fanns i Vrikstad två färgerier, tre garverier, ett bryggeri och ett tegelbruk. Alla var beroende av Vrikstaån för sin verksamhet. Vattendämmen gav underlag för drift av kvarnar, stampverk, sågverk och träindustri i exempelvis Stampen, Lillån, Boda Kvarn samt Lammafors. Alla blev föregångare till dagens industripräglade samhälle. Hantverksyrkena i sin tur med skräddare, skomakare, bagare, sadelmakare, handskmakare och smed var också ett resultat av 1800-talets näringsfrihet. För den mer direkta handeln svarade kyrkbyns fem handelsbodar. Vilka var då entreprenörerna 1867 som utgjorde den första bankstyrelsen? De kom från den lokala eliten inom Västra Härad och var sammansatt av framträdande personer i samhället. Självklar var naturligtvis initiativtagaren, provinsialläkaren Lindskog. Till sig knöt han ett par majorer, några präster, ett par jurister samt några inom näringsliv och offentlig förvaltning. De tillhörde alla lokalsamhällets grädda. Vilka kunde då göra anspråk på att tillhöra Vrikstad eliter? Människor med snarlika förutsättningar har alltid dragits till varandra. Självägande bönder var en grupp som höll sig för mer än arrendebönder och torpare. Frälsemän ansåg sig stå ytterligare ett steg upp i samhället. Präster, militärer och statliga myndighetspersoner tyckte sig vara frälsemännens jämlikar. I 1860-talets Vrikstad fanns dessa grupper representerade. Men även välbärgade köpmän och hantverkare ville också tillhöra eliten. Styrelsen i Västra Härads Sparbank var del av eliten genom sociala, ekonomiska och politiska kontaktnät. Eliter finns fortfarande och oftast där saker och ting sker. Kampen om järnvägen kom att påverka Vrikstad. När sträckningen av den planerade nuvarande södra stambanan drogs 12 km öster Vrikstad fick byarna Stockaryd och Sävsjö 1864 egna stationer. Vrikstaborna såg järnvägen som ett hot mot handel och hantverk. Handlanden Sven Gustav Lundberg hade 1857 etablerat en lanthandel vid torget i Vrikstad. Han såg möjligheten med järnvägen. År 1868 flyttade han sin verksamhet till Sävsjö. Han tog med sig huset och varulagret. Huset återuppfördes vid det som idag kallas Lundbergsplan. En planerad sidobana mellan Vrikstad och Stockaryd förverkligades aldrig. Initiativet att bilda bank 1867 var Vrikstaelitens svar på förlusten av järnvägen 1864. Dagens Vrikstad är beroende av industriell verksamhet. Det tekniska kunnandet är högt
men kräver kompetenta entreprenörer på samma sätt som när Nydalamunkarna blåste liv i en sovande bygd. Det är allas ansvar att Vrigstad utvecklas inom industri och handel. Vrigstads framtid baseras på vad enskilda kan göra för bygdens utveckling. Morgondagens entreprenörer har att brottas med en rad frågeställningar. Entreprenörskap är förmågan att se möjligheter och skapa resurser att tillvarata dem. Dagens entreprenörer är arvtagare till personer från gångna sekler och deras insatser la grunden till framtidens förutsättningar. Ett dynamiskt entreprenörskap behövs för att utveckla och hålla ett samhälle vid liv.